Kära vänner, tiderna är här med farlig dramatik. Här ska spelas lyxrevy. Man är väl rik för att travestera Karl Gerhardens smula. Det är annorlunda tider. Det handlar om optik. Det handlar om att skapa bilder så att allt fler ska förstå att det liv vi har levt kanske egentligen inte var grundat på verkligheten som syfte. Det var aldrig vad vi trodde. Vi skriver den 17/9/2021, och då minns han idag så är det dags för ett fredagsmys. Ja, det händer saker och ni ska ha ett stort tack för att ni hänger med och noterar och tar till er och betraktar, ägnar eftertanke och så vidare. Tack. Det betyder allt nu när det här fullkomligt exploderar med dramatik. Det är en optik som aldrig har varit mänskligheten till handa på det sätt som sker nu. Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Och det är koordinerat av ett antal länder på ett sätt som jag tror vi har visat med vår lilla bild, med vår skrumpnande glob, eller Ericsson Globe då. Det är bra att tänka på det här nu faktiskt. Tack för att ni är så engagerade. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Tack för att ni följer Telegramtjänsten också. Det är en stark poäng i det nu som ni kommer att få uppleva faktiskt. Och det blir ju en hel del udda grejer som kommer nu naturligtvis. Och ni känner väl till den här japanska maffian då, som kopplar till den här svarta draken då, den här Yakuza heter den då. Och för att inte vara sämre, utan för att slå mynt av det här då, så har man tidigare haft den här Yakuza då, som är egentligen UK USA då. Och nu för att göra det här lite ännu löjligare så ansluter man Australien till det här också. Och det får med sig en massa effekter. Faktiskt. Direkt gör det. Och det här är inte tillkommet av någon slump. Såklart inte. Och hastigt och lustigt alltså kommer Joe Biden på det här då, då. Man får anse det här var ett tämligen strategiskt beslut. Men han kom på det bara så där. Och det här UK-USA-samarbetet då, som man har varit med i från svensk sida hela tiden, det är någonting som handlar om underrättelsetjänsten alltså. Det handlar om den här verksamheten kring upptakten och genom andra världskriget. Framväxten av det moderna underrättelsetjänstkollektivet. Framväxten av det moderna militärindustriella komplexet. Det är bara att gå igenom de här föreläsningarna och vi kommer jobba vidare på och göra en bättre helhetsbild av det här. Och det blir nya föreläsningar under nästa månad har vi föresatt oss. Så hör gärna av till Conny om intresse att arrangera så han kan göra en resplan i det här. Det förra så att säga, torandet eller turneringen eller vad vi ska kalla det för, den var ju en succé. Så. Och det blir faktiskt inte mindre efterfrågan på den här typen av verksamhet. Det blir mer, ordentligt mer. Ja, Joe Biden har i alla fall kommit på då att de ska ansluta Australien till det. Vem som har hand om telefonerna i de här sammanhangen? No need to ask. Men inte bara det. Inte bara det alltså. Sverige har gjort ubåtsaffärer förr med Australien. Det kan man säga. Och det var väl kanske, ja, vad ska vi kalla, på vanligt svenskt maner, kanske, kan man väl säga. Utan att förhäva den delen så mycket. Och det är kanske värt att
tänka på nu. För det är många saker går igen när man så att säga definierar dumheten eller att till givna förutsättningar förväntas ett annat utfall då. Kan man ju vara bra att tänka på nu. Det är väldigt mycket som kokar ihop helt enkelt. Ja, och vi har en rad olika grejer att ta upp idag. Och en som vanligt alltid kommer upp, det är ju Villa Kassman. Det var väl en jävla byggnation att vi var ihärdiga alltså. Nu kan ingen ha missat det där. Den senaste uppslaget i den här såpan, det är alltså att Leif vägrar att flytta från Villa Kassman trots tingsrättsdom. Det är något visst med det där huset ändå, verkar det som. Ja, vad skulle det kunna vara? Det måste ju ha med husets historia att göra i alla fall. Det måste ju alla kunna fatta. Så långt kan ju alla vara eniga. Det måste ha något med att göra med husets historia. Ja, sådär. Vad är det för historia? Får man väl börja titta långt bak då? Och när det byggdes och sådana här grejer, vilka som var intresserade, vilka vistats i huset, vad har det varit för någonting och så vidare. Måste man titta på de här sakerna. Och det verkar ju så konstigt alltihopa det här, måste jag säga. Men, det är som sagt som det är och ja, ni märker själva det här helt enkelt. Men det är lite kul, tycker jag, faktiskt. Det blir som en liten saga bara. En annan liten saga, det är byggnationerna inom infrastruktursatsningarna och Götatunneln kan inte öppnas som planerat. De har en fruktansvärd otur och den här betongen man använt sig av, den verkar vara av särskilt undermålig kvalitet. Möjligen har de haft för lite kalk i då kanske, eller kanske de skulle haft lite sådana här rester från järnmalmen, man vet ju inte. Det är svårt att hålla reda på allt det där nu för din. Och det är inte så uppenbart, alltså det är så luriga grejer det här alltså. Man får tänka hela tiden om man ska förstå det. Ja, men som sagt, nu är bilderna rätt så klara. Och nu får man vara lite sådär, närmast ovillig till att tänka om man ska missa det här. Helt enkelt. Det går att sätta ord på nu om man säger. Även om inte jag sätter orden här och nu, så är det faktiskt möjligt. Och det är meningen inte att jag ska sätta orden här och nu heller. Det blir inga lösningar. Om jag säger som så. Jaha, behövs ett svenskt Guantanamo, det tycker inte Thomas Bodström på tal om betong och cementa på Gotland. Ja, jag vet inte, det är ju lite speciellt det där med vad de här människorna i statsförvaltningen och de politiska leden och inom journalistiken då, vad de har hållit på med. Det verkar jättekonstigt det där faktiskt. En och annan läkare lär ju få sig en släng av sleven efter det här lilla pådraget med covidiotin. Det kanske är meningen någonstans att det ska bli en optik som säger att det här är en överhetsskyggheten som svensken lider av. Kanske den ska få sig en törn. Ordentlig törn. Så att människor faktiskt inte är lika överhetsskygga. Den här metabildliga metaforen kan vi väl kalla det för, som Sjöqvist i Åsa-Nisse utgör då med den här kepsen. Varför byter han alltid till skärmmössa liksom? Kan det vara någon som vill säga något? Man kan säga, om ni kollar på den nya Åsa-Nissen, eller senaste Åsa-Nissen ska man säga, med Kjell Bergqvist där, så med lite andra ögon så kommer ni nog se att det finns fan de som har fattat det här någonstans också alltså. Det finns sådana människor. Det finns sådana människor här i Sverige också faktiskt, som har fattat det här för länge sedan. Och kanske ett antal som har fattat delar för länge sedan också. Men nu börjar det här dra ihop sig när tillräckligt många får den större bilden klar för sig. Så här ser det ut, så här är det. De här intressena ligger bakom. De här förloppen har varit beroende av olika givna förutsättningar i olika sammanhang. Och tur är faktiskt bara när omständigheter kommer till förberedelser. Det är bra att minnas nu alltså. Jättebra. Men inget Guantanamo, tycker Bodström, som man nog får anse sitta lite pyngligt till
vid det här laget. Och han har ju trots allt haft advokatbyrå ihop med Claes Borgström, som i sin tur är på tapeten just nu i och med åtalet mot en liten annan advokat, en amerikansk rackare. Mm. För att Hillary Clintons e-mails kommer upp och Seth Rich kommer upp och då kommer Julian Assange upp och då kommer Anna Ardin upp och då kommer Claes Borgström salig hädangången nu, men då kommer han upp. Men Thomas Boström visste ingenting. Han kände faktiskt ingen av dem överhuvudtaget. Han var inte alls insultad. Han är en riktig hedlig, ja, en moralisk rese, tror jag. Faktiskt. Inte så mycket på. Patienter får grytlock i brist på sjukhuslarm på Akademiska sjukhuset. Jaha, det är ju en rubrik naturligtvis. Ja, den är inte ägnad att ingjuta förtroende hos de som läser det, alldeles, alldeles säkert. Det är någonting som är fel här alltså. Igen. Och igen. Och igen. Vad kan det här vara för någonting? Ja, och det här med pengarna. Hela tiden. Det är många saker som går ihop nu helt enkelt. Jaha, och brittisk polis slår fast att BBC:s Diana-intervju inte var brottslig. Och det här tar man upp nu. Det tycks vara väldigt, väldigt viktigt. Det har med kungahusen att göra. Det har med underrättstjänstkollektivet att göra. Och det har som sagt med rättssystemen att göra. I de här fallen. Det finns poliser och så finns det teaterpoliser. Det finns militärer och så finns det teatermilitärer. Det finns den här typen av teaterlirare i rätt många skrån där det handlar om opinionsbildning. Är det någon som tror att den djupa staten har missat den detaljen när det här handlar om, för deras vidkommande, att skapa förtroende för det här systemet? Medienärvaron hos många av de här människorna har ett syfte. Så är det. Och det måste man vara vuxen nog och erkänna nu. Det kan man inte bara strunta i längre. Det går inte. Men den här Diana-historien, den kommer. Helt säkert. Jaha. Vad händer då när polisen lägger sig i olika utredningar som den här förra? Ja, då blir det naturligtvis bråk mellan teaterpolisen och polisen. Och det kan vi se att allt mer så verkar det finnas någon form av splittring i de här leden. Och det finns ju naturligtvis trogna idioter i en stor omfattning, så är det ju. Och så finns det de som faktiskt börjar tänka lite här och undra, vad fan är det här riktigt rimligt alltså? Mm. Amerikanska stridspiloter har faktiskt vägrat att gå med på det här vaccinationstvånget. Det kan man ju tänka på nu. Och här i Sverige har vi, ja, råd till de som inte har vaccinerat sig. Och då får man ju tänka efter lite. Det är inte konstigt det där om det vaccinet fungerar verkligen. Varför ska de skyddas då, de här som är vaccinerade? Eller var det så att den vaccinet inte funkade? Det kanske inte till och med var något vaccin. Hur var det nu egentligen? Vad handlar det här egentligen om alltihopa? Handlar det om den virologiska aspekten på det här spektaklet? Eller handlar det om någonting annat? Handlar det om optik? Handlar det om opinionsbildning? Vilket kan det vara egentligen? Var bedrivs kampen mot det här egentligen? Var sitter problemet? Var sitter den främsta stridslinjen hos människan som individ?
Ägnar de sig inte åt opinionsbildning i de här sammanhangen? Vill de alla människors bästa? De här läkemedelsföretagen som håller på med de här vaccinerna, vad vill de egentligen? Har de någon historia? Har det funnits kemiindustrier tidigare? Någonstans? Bildar det någon form av mönster? Med Bayer, med Monsanto, Pfizer, AstraZeneca och så vidare. Sitter de bolagen ihop med andra bolag i någon form av kluster? Kan det vara så? Det kan det vara. Och det är så. När de här poliserna som inte är mediepoliser då, men ändå i någon form av poliser, ägnar sig åt att stjäla knark på polisstation och utredningen läggs ner, då kan man väl säga så här, då finns det, känns det väl som att det finns en ganska god risk att det där har en något större omfattning än vad man har velat redovisa tidigare. Det krävs ju ändå att det är några stycken poliser inblandade. Det går inte bara att det är någon enstaka där som har gått och nallat. När man säger då från utredande håll att det utredande hållet och att det är ingenting som skulle förbättras och göra mer utredning om det här. Nej. Det är väl ungefär som med prins Philip. Om man tog redovisar hans testamente öppet, så skulle det inte så att säga lända honom heder och ära, om vi säger som så då. Det skulle kanske bli något omvänt. Det är ju lite speciellt idag. Får man ändå tillstå då. Och knark från polisstation, ja, är det ägnat att skapa förtroende för det här systemet? Nej. Men kanske är det just det som behövs. Att folk måste känna att de måste ta ansvaret själva. Det går alltså inte förlita sig på att bara frånhända sig allt ansvar och tro att det här fixar sig. Det gör inte det. Man måste åtminstone kontrollera hur det har gått till. Annars kommer det gå illa, helt enkelt. Jaha, och naturligtvis då, vad ska jag säga egentligen? Det är ju samma sak som vanligt alltså, men de federala myndigheterna i USA då har köpt då fosterdelar förstås då, och av aborterade foster. Men för att förstå hur djupt det här sitter, då kanske man återigen ska ta reda på var det börjat någonstans egentligen. Vad är det här för jävla grejer? Och så får man väl titta då, vad är det för någon instans som är då störst på den här fosterhandeln och sådär. Ja, inte helt otippat eller helt märkligt ska man väl säga då. Så visar det sig att, nej men det är ju sådana här abortkliniker då som får tag i de här fostren. Det verkar ju inte särskilt svårt att begripa heller faktiskt. Det borde ju vara så, ja precis. Mm. Och de här då abortklinikerna drivs av någonting som heter i grund och botten då Planned Parenthood heter det. En gammal historia. Och ja, den amerikanska där som heter Margaret Sanger. Och jag tror vi har tjatat om det så många gånger. Så slå bara Margaret Sanger på bloggens sökruta så får ni se. Och som sagt, RFSL startade alltså Planned Parenthood International. Som är den största handlaren med de här babydelarna. Och då kan man säga så här. Det där är ingenting som skapar respekt för mänskligt liv och mänskliga värderingar. Det är det inte. Det där är någonting man ska vara väldigt, väldigt vaksam på. För det där leder någonstans dit ingen vill hamna. Ingen vill hamna i det här. Det är orkmentalitet i andra änden på det här. Och kannibalisera på varandra. Vilket många tycker är en bra grej att göra. Men de kommer få revidera sin uppfattning helt enkelt.
Jaha, är det här då början på slutet eller slutet på början, undrar John Durham. Och det kan man väl nästan säga att det är början på slutet. Man kan nog säga att det här är början på slutet ordentligt för den djupa staten. Det valutafinansiella systemet, det militärindustriella komplexet, underrättelsetjänstkollektivet. Ungefär det vi känner som den djupa staten. Ivrigt understödda av sina journalister och sina Stockholmsbyråkrater och så vidare. Nu kommer det här börja ta slut. Och vi får se den allt mer växande dramatiken rakt framför ögonen. Det blir en fantastisk optik, helt enkelt. Och vi har en massa andra trevligheter då som dyker upp, och det är många som tycker att det är lite konstigt med när den här generalstabschefen Miley då, eller Miller var ju Donald Trumps sista ÖB. Det är han som uttalar sig då och säger att han har ju inte bett då den här Miley att göra någonting, alltså. Eller rättare sagt, han har dessutom inte blivit meddelad någonting. Så man kan säga att han har ju, eller så här då, om rapporteringen i Woodwards bok är korrekt, representerar en skamlig och aldrig tidigare skådad insubordination från nationens högsta militära officer, säger då den här ÖB Miller då, som var tidigare. Och tillade att om historien om Miley's eller Millies historiska utbrott och otillåtna antikonstitutionella engagemang i utrikespolitiken bevisas som att det är sant, måste han avgå omedelbart eller avskedas av försvarsministern för att garantera officerskårens hederlighet. Man kan liksom inte ha folk som gör på det där viset, det blir helt fel. Befälskedjan måste hållas i det här. Det är inte upp till en var att fatta beslut i de sammanhangen. Och absolut inte utan att informera. Det är ju helt självklart att det är så. Och det här är någonting som handlar om optik. Miley hade ju knappast gjort det här. Eller Millie kanske han heter. Ja, han skulle ju aldrig ha gjort det här om det inte var tesagt någonstans ifrån att han skulle göra det där. Visserligen är han sån här riktig teatermilitär, alltså. Absolut. Absolut. Men så här dum och obetänksam, det är han knappast. Knappast. Men han kan ju gjort andra dumma saker tidigare och är tvungen också. Det ska vi inte utsluta heller. Och för vi har tagit upp det här några gånger, och så säger den här före detta ÖB Miller, och han säger så här, han var Steff då, men strävan efter partipolitik eller och individuella egenintressen är ett brott mot en officers heliga plikt och har ingen plats i USA:s militär då, säger Miller. Och tillade att en lägre rankad officer som anklagas för sådant beteende omedelbart skulle befrias från sin tjänst i väntan på en grundlig och oberoende utredning. Alltså, skratta inte åt det där oberoende, menar. Det kan finnas oberoende utredningar, men för vårt vidkommande här i Sverige så vet ju vi vad det är. Så vi skulle inte formulera oss sådär. Vi skulle skriva en grundlig och verklighetsbeskrivande utredning, skulle vi nog uttrycka det som. Det oberoende, det låter lite sådär i svenska öron, alltså i Stockholms byråkratiklimatet, om vi säger som så. Ja, och det här är ju en del av de här optikskapande åtgärderna som vi kommer få se här nu. Och det är viktigt, viktigt, viktigt att hänga på i det här. Det är rätt många som inte vill det också fortfarande, som ni kanske märker. Och det är det vi har att tas med. Medierna är ju styrda, men de är då så att säga välschacklade eller stacklade nu. Och det är som det är, helt enkelt. Och det kommer vi få se mycket av framgent här. Det är lite sådär halvtragiskt med de här klimatalarmisterna då. Eller klimatnevrotikerna, eller vad vi ska kalla dem för.
Det är ett stort klimathot mot den globala livsmedelshandeln, och det kan man ju säga att det handlar om optiken. Det gäller att människor ska tänka efter. Vad är grunden? Vad är förutsättningen? Vad är syftet med det här som man kablar ut? Den information som kommer, vad är det för planeringsmässig opinionsbildningstanke bakom den? Vad är det här för något? Tänka efter. Om och om igen. Behålla lugnet. Inte rusa med känslan. Och återigen. Är det så att vaccinet är dödsmördargiftigt? Så. Då sitter Donald Trump där han sitter. Då har han inte mycket att hoppas på. Det är nog inte lätt att klara sig ur det där. Han har drivit på det där. De kommer alltid kunna hävda den här korta tiden och så vidare. Det är en militär som har då sett det här ske och vidgått eller underlåtit att ingripa medan deras respektive länder utsätts för biologiska attacker. Storskaliga. Det blir inte mycket kvar av dem heller. Mm. Vilket man skulle kunna säga. Man skulle ju kunna tänka sig att de gör de väl så då, och sen tar de med sig alla dem i graven helt enkelt. Inklusive Donald Trump. Det är ju naturligtvis ett alternativ. Men det förefaller ju lite konstigt att den militären skulle göra på det viset. Det gör det faktiskt. Med avseende på den konstitutionella grund som de har sitt yrke då. Inte här i Sverige naturligtvis. Här är ju inte en opolitisk militär. Sådär jätte ovanligt. Eller om man säger som så. Det är väl snarare så att de som inte har sympatiserat med PK-korridoren, de är väldigt få. Och det är knappt så det räcker din hockeyfemma eller tvåan där. Så det är liksom inte mycket till militär. Nej. Och ja, vi får väl hoppas att det är ett antal i Försvarsmakten som faktiskt har pratat med varandra i det här sammanhanget. Det finns ju goda möjligheter att det kan vara så. Faktiskt. För det här har varit säkert på innan det kommer på sig bra länge alltså. Och det är svårt att tro att de skulle göra någonting utan att prata med några svenskar. Faktiskt. Det blir nog svårt då. De svenskarna måste å andra sidan vara någon jävulst tysta. Men ja, vem vet. Det kan ju vara så att det har varit säkert innan det kommer på sig ordentligt även på flera håll. Inte bara i USA. Så. Det ska man inte utesluta i det här läget. Ja. Men vi har ju klimatet att tas med här hemma. En annan som har klimatet att tas med är naturligtvis finansministern Magdalena Andersson. Och vi har valt att påminna om det här när Magdalena kommer på den briljanta idén. Och rekommendera att man ska titta på vad det fria håller på med för någonting när det gäller de här ja, monetärmekaniska frågorna eller valutafinansiella frågorna. Men frågan är alltså, hon är ändå gift med den här Rikard Friberg va? Som har Jacob Wallenberg-professuren på Handelshögskolan och är Sveriges främsta expert på valutaregimen. Mm. Finns det verkligen ingen möjlighet att Magdalena kom på liksom att hon kanske inte ska göra reklam för dem där på det sättet? Och speciellt inte när vi ändå hamnar i det här läget där vi sitter nu, när hon liksom är partiledare aktuell och såna här grejer. Mm. Ja, vad är det här egentligen? Det handlar om opinionsbildning. Vad är det för optik? Vad säger den egentligen? Det är lite spännande nu. Tycker många. Det tycker jag också i och för sig. Så det. Ja. Men Magdalena är näppeligen så dum i huvudet som hon gav sken av i det tillfället, om vi säger som så. Det räcker med det. Och ja, den här åtalet mot den här advokaten i USA och med John Durham, det är någonting som vi ska hålla hårt nu. Det ska vi absolut göra. Det är viktigt. Det kommer också hit förr eller senare. Och frågan är vilket som kommer först. Det är resultatet av valet eller Ukraina. Vi har tidigt
sagt att vi tror det blir Ukraina. Det kan vara fel. Men det blir Ukraina också då. Det blir alla de här grejerna. Men sen är det ju som sagt, någonstans måste man välja. Beroende på allt annat då. Vi tror på Ukraina. Även om det ser mörkt ut på... Med avseende på Julian Assange. Det kan gå fort där nu i den delen alltså. För den här åtalade advokaten, han kommer sjunga som en kanariefågel. Det kan ni vara helt övertygade om. Han har ingenting att säga. Ja, som så att säga, försöker klara sig ur då på det viset. Utan han kommer lägga allt krut på samarbetet. Det är helt säkert. Sådär. Det är något jättedramatiskt och han har alltså tillgång till informationen när det då gäller de här servrarna och hela e-mail-historien. Hur man har kokat ihop den här Pissgate och Spygate och allt vad det är. Och det kommer ju kanske, kommer ju få lite återverkningar så att säga. Och då kan man ju säga att redan där vet man att Peter Wolodarski och gänget sitter lite så där skrynkligt till. Det får man fan ha klart för sig nu. Jaha, och vi vet ju hur det här ser ut. Hur gick det för general Patton? Det har vi pratat om då på föreläsningar och såna här grejer. Och det har att göra med Hörningsholm och det har att göra med Stella Polaris. Och det har att göra med införandet av New World Order 1946. Det har att göra med att de här företrädarna för Investor inte hamnade i Nürnberg-rättegångarna. Och det har att göra med marskalken Mannerheim, eller Gustav Mannerheim då. Och hans donna, Gertrud Kalle Wallenberg. Det har mycket med det att göra. Det har att göra med Helmut Ternberg. Och det har att göra med Heinrich Himmler. Det har att göra med, ja, den här Hewitt för amerikanska Swedish Match. Till exempel, det har att göra med alla de här grejerna. Och ni får väl titta igen då på de här föreläsningarna där vi går igenom de här prylarna. Och det är ju ganska bra att kunna det, för det kan inga amerikaner. Det är ju det att vi går ju omkring i vårt lilla gyllene slott i den meningen att vi har ju så lätt att se det här. Och det går liksom inte att säga emot. Det går inte att bomma det här med T.D. Palm och Birger Elmer, Olof Palm och sådär med T-kontoret och underrättelsetjänsternas framväxt och det här. Det är ju bara vad det är. Och det är bara att lägga ihop. Och så finns det för säkerhets skull då den röda tråden med telefonbolaget i allting då, naturligtvis. Och så ser det ut och ingenting annat. Och jag vet inte om man ska kanske, ja, det här med Patton, det är ju naturligtvis en global tragedi på den tiden naturligtvis. Det är ju trist att det, men det var ju samtidigt väldigt naivt av honom att tro att man kunde så att säga rätta till det från Sverige. Eller det var väl liksom som att krypa ner till den här drakens Maug i Ensliga berget liksom och tro att nej, men han bara lägger sig på rygg och dör av sig själv liksom. Ja, han hade ingen koll helt enkelt. Det kan inte vara på så många andra sätt. Anders Lindberg, han har inte heller så stor koll, kan man ju tro i vart fall. Men det har han ju eftersom han sitter där han sitter. Så dumma har de inte varit. Men nu är det lite tråkigt. För Anders Lindberg, han började prata om det här med tro och solidaritet eller gamla broderskapsrörelsen som egentligen är den kristna delen av socialdemokratin då. Och Anna Ardin då, vad de håller på med. Och det här är ju ett lite intressant utspel i tiden skulle man kunna säga. Alltså det kommer samtidigt som den här amerikanska advokaten ställs inför rätta för att ha ljugit om sin inblandning i de här varianterna. Alltså det är Perkins Coie som har betalat då för de här stilutredningarna eller vad man nu ska kalla det för. De där jävla hittepåna. Och det är ju någonting som har känts sedan jättelänge. Men det var liksom ingen idé att gå med det då ut. Alltså folk kan inte referera till någonting, de har ingenting att koppla upp det på. Nu har det gått lång tid så här, så nu har ju många människor fått massa begrepp etablerade hos sig och förstår vad det är och hur vi sitter ihop. De har en bild av det här, alltså det är en optik igen alltså. Och Anders kommer med det här i tiden på sätt som gör att man får nästan tänka sig att kan det vara så att någon har sagt åt att du ska göra så här?
Eller vet han inte om det där som händer i USA? Och sitter och gissar ändå. Eller hänger inte ihop. Whatsoever. Så långt är det inte mellan Nardin och Julian Assange. Han skulle ha kunnat komma och tänka på det något, vid något enstaka tillfälle kanske, va? För man måste nästan säga att i rätt stora delar av jorden kan koppla ihop Anna Ardin och Julian Assange av någon anledning. Mm. Och det är nu då så kommer det just samtidigt. Ja, så där ja. Ja, men så kan det bli ibland. Det vet man ju aldrig. Nej, precis. Och om det här nu kraftnätet skulle gå ner då, så kan man komma ihåg vilka som har hand om kraftnät då till exempel. Sen kan man samtidigt tänka sig, det är verkligen önskvärt att det gör det. Det kan vara önskvärt, det kan vara nödvändigt att göra så kanske. Det vet inte vi. Och det finns mycket som inte vi vet. Och det måste man också tänka på. Men det här finns grundat i en strategisk planering som alltså sträcker sig väldigt långt bak. Och nu är vi så att säga i de här diskussionerna som vi har varje gång kring det här, då kan vi ju säga att då är vi någonstans bak vid prinsessa Dianas frånfälle. Och hon var inte så glad i miner som barn klev på, som låg utspridda i Afrika till exempel. Vem som hade sålt minerna? De som säljer miner. Vilka det nu är. Det skulle aldrig en svensk göra. En svensk skulle aldrig säga så här. Nej, vi måste tänka på jobben. Det skulle en svensk aldrig säga. Nej. Då vet vi. De har ju gjort mycket gott för det svenska samhället. Minerna i Afrika. Som hon inte gillade. Så är det ju. Jaha. Coronabolag läggs ner efter larm om falska intyg. Som av en händelse så visade sig att bedrägeriandelen av den här coronaverksamheten växer lavinartat när man tittar efter. Och det har man inte gjort tidigare av någon anledning. Det känns som att det borde de ju ändå ha gjort. Det är ju allvarliga grejer det här. Mm. Det är en dödsmördar covid-19. Som sprängde försvarslinjen i de svenska själarnas tomrum mellan öronen. Så det räckte och blev över. Ja, nej, man ska inte vara sån. Men det är lite trist, helt enkelt. Att behöva konstatera det. Att vi behöver gå så här långt. Eller det ska vara så uppenbart. Men ge inte upp, utan hugg i nu ordentligt. För det behövs nu. Det är nu. Det är inte lång tid kvar på det viset, även om processen i sig är lång, men det är inte lång tid kvar till alla kan, eller väldigt många kan se var det ska någonstans, och då blir det en väldigt stor skillnad i klimatet. Väldigt många människor tycker det är klädsamt att hålla käften stängd istället. Och det kan ju vara bra faktiskt. Det blir mycket brus annars. Och det blir mycket yvigheter. På tal om yvigheter så förefaller det vara så att Estonia, precis som allting annat, är på väg upp i ljuset av verkligheten, och vi får väl se vad det för med sig här nu då. Vad det här är för någonting, det har vi klart och tydligt klargjort vad vi tycker om, eller tycker och anser är gällande, och vi får se vad det här leder vidare till, precis som det här när det gäller Lockerbie-bombningar och Bernt Karlsson då. FNs vice generalsekreterare vid tillfället för nedtagningen av den här kärran över Lockerbie alltså. Och ja, vi har pratat om det många gånger, och det är bara att använda sökrutan på bloggen. Och han var ju en av de fem som uttryckte att han kände till eller visste vem eller vilka intressen det var som hade mördat Olof Palme, kan man ju lägga till då. För sakens skull, och det kan ju vara bra att veta, kanske. Och det kommer också få sin lösning. Jaha, på tal om lösningar så tänker man slänga ut tungmetallerna från kemin. Alltså det kommer gå snabbt. Och det här handlar om en fabrik i Tyskland. Och efter andra världskriget så
Ni kan titta på en sida som heter profitoverlife.org eller com. Org tror jag det var. Eller är. Och där finns det en massa böcker då som man kan läsa online då. Och det finns en djävulens kemister då. Och det handlar om de här jävla dårarna på IG Farben. De fick ju alltid Nobelpris också. Så det ska man ju tänka på. De satt ju och delade ut priset till sig själva. Det var ju påpassligt bra liksom. Sådär. Och ja, fabrik i Tyskland och kemi liksom. Sådär då. Mm. Jaha, och den brittiske försvarsministern, han tycker att det här med ja, anklagelser från Kina och att det skulle vara sån här kalla kriget mentalitet och sånt där, det är ju liksom lite speciellt. Och ja, det här har ju sin historia som vi har sagt, framväxten av det kalla kriget, det är ju vad det är och vilka som tjänar mer på det kalla krigets uppkomst än sin egen förbättrade affärsmoral, det vet vi också, och vilka som sa det vet vi också, och nu måste det här så att säga rullas upp och vecklas ut baklänges. Det är så. Och då kommer det så här. Och det här är naturligtvis samtidigt då, eller samtida som Joe Biden gör den här manövern med att knyta upp Australien i det här. Och man kan säga att de gamla kronkolonierna, ja, man lättar sönder det där helt enkelt genom att använda det som har hållit ihop dem. Och det tog man befälet över då den 10 november 2019. Det är så att säga verktyget i de här sammanhangen. Mm. Det kan man ju komma ihåg. Jaha. Kryptologisk genialitet 2. Karl Norberg Palanti har vi delat en gammal artikel. Och det kan vara ganska bra att hålla igång hjärncellerna med de här kryptograf och hur det här har gått till. Och hur man har knäckt, vem som har knäckt olika, gjort sådana här banbrytande insatser för att bryta skiffer alltså. Och alltså om man tar statistiska möjligheten, man kan säga att det här, att Sverige skulle ha gjort allt de har gjort på det sätt som man påstår har skett, det är en statistisk anomali kan man säga, en fullkomlig orimlighet helt enkelt. Det är nog helt otroligt. Det är inte så som de har berättat. Det kan vem som helst fatta. Det är inte... Alltså det växer inte genier bakom varenda jävla blåbärsbuske i det här landet. Det är inte så. Nej. Visst, absolut. Det har funnits en hel del bra människor som har tänkt ut bra saker. Absolut. Men det har fan funnits en hel del annat också. Om vi nu är så bra, då är vi dåliga på något annat också. Den dåligheten kanske är riktigt dålig då kan man säga. Mm. Jaha, affärsman ägde kemikalier som exploderade i Beirut där, och ja, ni kommer ihåg det kanske. Och det är en ukrainsk affärsman, och säger vi då lite flinande och tänker på det här liksom, vad finns det ännu djupare bakom en sån då tro? Kan inte det ta snabba vägen in här då? Kanske det kan göra va? Mm, det kan vara så, det kan vara så. Mm. Vad finns djupare i det? Mm. Det var där man började revidera centralbanken va? Ja, men det var ju det. Och reviderar man en centralbank och har kontroll på Ericsson, som är kontrollerat av Investor. Då kontrollerar man ju Investor också. Mm. Och vad sa de? Vad sa Tede Palm under andra världskriget? Han sa Riksbanken tar Wallenberg hand om. Okej. Okay. Så de hade med Riksbanken att göra ändå, ja. Mm. Men det har de slutat med sen. Då har ju Åsa Nisse tagit hand om den istället. Och han känner inte dem överhuvudtaget. Och han sitter ju by the way i BIS också. Som gör att den svenska riksbanken och ja, den där libanesiska riksbanken, de sitter ihop i det systemet. Och, men visserligen är det telekommunikation i och för sig så.
Så kan det vara, ja. Jaha. Ett sensationellt presidentmord blir ännu märkligare, tycker Wolfgang, som har fått på sig stacklet eftersom det är Schibsted, och Schibsted ägs ju och kontrolleras av en massa olika fina namn som har bolag med preferensaktier och så vidare i de här vanliga optionssammanhangen också då, såklart. Så om det slumpar sig och det blir tid, så blir det naturligtvis. Tur är ju vad det är, och det där är ju, nu försöker Wolfgang då slå lite mynt av det här då, att det egentligen är befolkningen som förlorar på det här, men i någon mån så måste man ju faktiskt börja tänka så här, jo men de här som hela tiden gör så att befolkningen utsätts för dem, har inte de någon form av skyldighet, eller bör inte de hållas till ansvar för det de håller på med lite mer än vad som har skett tidigare i vart fall? Det kan man ju tycka. Så, ja. Och det här sensationella presidentmordet blir nu ännu märkligare, då det visar sig att det finns statsmakter inblandade i det. Jaha. Men det måste ju vara någon som har jävla koll på statsmakter då, alltså. Och diktatorer och allt det gamla vanliga. Ja, som det har varit historiskt. Ja, men ungefär som Lukashenko kanske. Bara att han klev ur det där innan de hann. Det var ju tur för honom, kanske. Eller för oss, kanske. Jaha, och så kommer Connys favohorno på köpet då. Och kritiken är hård, men regeringens alternativ är ännu värre, och det handlar naturligtvis om Cementa och det handlar om lagrådet. Lagrådet är naturligtvis en rådgivande, det hör man nästan på namnet, och det handlar om lagstiftning och brottet för att gå mot lagrådets anvisning. Ja, vad då liksom? En prick i KU kanske på sin höjd. Och vad innebär det? Noll och ingenting. Och vad blir då kvintessensen av det här? Jo, det handlar om det svenska rättssystemet. Det handlar om ett fullkomligt värdelöst system. Faktiskt. Jag vet att det finns jurister i det här landet som har börjat gå ihop, och att de har idéer, och de är dock inga geopolitiska analysstjärnor, långt ifrån, vilket är åtminstone att man har en rimlig grund att stå på i de sammanhangen om man ska fatta beslut i stort. Det får man nästan tänka sig, va? Om inrikespolitiken styrs av utrikespolitiken, om man befinner sig på en gemensam planet, det klarar många av att räkna ut. Så Mats Knutsson är inte en av dessa människor som kan räkna ut det där, utan han håller på med det han håller på med, och man får väl förstå Conny i det sammanhanget, alltså. Det är tur att han hittar den enda mamman då som tyckte om honom, det måste vara så, alltså. En mycket speciell figur, alltså, han håller på väldigt länge också med det han gör, och det får han fortsätta med. Men det är väl inte så där omöjligt heller att Knutsson har faktiskt bjudit till lite här själv också nu. För han vet vad han har gjort. Så är det också. Och sen ser han visserligen ut att ha åldrats 100 år sista året. Men det verkar ju kanske bero på att han är stressad eller något. Jag vet inte. Sådär. Jaha. Regeringen kommer att ta stor hänsyn till synpunkterna, säger Bolund. Som är väl en värdig representant för den svenska riksdagen och de figurer som befinner sig där. Det är hur tydligt måste något bli, helt enkelt, i den meningen. Jaha, och vad ska vi säga? De här olika kontroverserna kring det här amerikanska, australiensiska och brittiska underrättelsetjänstsamarbetet, det kommer samtidigt som en del andra grejer kommer. Och det är svårt att inte se att det skulle sitta ihop. Och det är svårt att det i sin tur inte sitter ihop med det här andra, med Julian Assange och med avlyssning, underrättelsetjänst och såna grejer.
det är nästan lite svårt då. FRA-lagar då, naturligtvis. Ja. Och man deklarerade det här samarbetet då hastigt och lustigt. Bara så där pang, sa det. Det kan man säga, det kom som en överraskning för många. Mm. Men ingen kan klaga på Donald Trump för att han har gjort så. Ingen. Faktiskt. Men ja, han kommenterar ju det här och tycker olika saker i alla fall. Och jaha, IKEA och Swedish House Mafia släpper kollektion. Och det svenska musikundret kommer komma fram som någonting annat än vad många tror. Och när House Mafia då, så kan man väl tänka sig att man kan tänka på Sweden House eller House of Sweden eller sådana här grejer. Det finns olika prylar man kan tänka på i de här sammanhangen. Och ja, kan det vara någon IKEA också kanske? Att de IKEA har, ja, de skövlar lite skog här och var och lite barnarbetskraft och lite allt möjligt sådana här. Och ja, vem vet vad de skulle kunna, om de verkligen ville. Och betongen är ju förresten grunden för många hus och så också. Tänk om de här sitter ihop på något vis. Alltså vilka grejer de skulle kunna göra. Mm. Skulle de kunna göra. Men det är ingen som har tänkt på det, att de kan göra det. Faktiskt. Inte en chans alltså. Jaha. ABBA kommer med en låt i såna här coronatider då, och det är en ljuskorona bakom solen där då, kan man tänka sig. Och ja, Don't Shut Me Down, det kan man nästan säga passar in. Och sen är det en massa aspekter på den här texten då som är lite speciell. Och sen kan man ju förundras över hur mycket ABBA-sound de har lyckats väva in i det där. Alltså man får ju nästan tanken att det är någon form av dator som har gjort det där. Så träffsäker är den ju liksom, den här melodin. Kan det vara så? Kan det vara så? Mm. Vi får väl se om det är så eller inte. Jaha. I'm here, Mr. President, skriver John Durham på sin telegramtjänst. Om det nu är hans telegramtjänst ska vi lägga till då. Och ja, det är dags, sägs det. Åtalen går i alla fall upp, det är helt säkert. Det är liksom ingen diskussion. Och den här stackars advokaten från Perkins Coie, det är inte skitsynd om dem för övrigt. Men han kommer sjunga som en jävla kanariefågel. Och har redan sjungit dessutom. Det här är ju ingenting som man går ut med i tidningarna innan det här är gjort alltså. Så det här är klart att spelas ut nu när det sägs så här. Och i princip så är väl rättegången över också. Det är väl formalian det andra. Omslagspappret som ska visas upp. Och det är ju bra det när det går till så i rätta sammanhang så att säga, när det är meningen i det allmännas bästa. Det är lagom lyckat när man har som i Sverige att det här görs upp på förhand mellan då de olika juridiska ombuden bakom ryggen på parterna allt som oftast också. Var i advokatnyttan inte är den gren som gynnas minst. Helt enkelt. Eller ombudsnyttan kanske vi ska säga till och med. Jaha. Och då kommer vi till regeringen vill utöka FRA-lagen just nu också. Samtidigt som det här underrättelsetjänstsamarbetet med Australien, Storbritannien och Amerikas förenta stater liksom manifesteras. Regeringen föreslår att utländska underrättelse och säkerhetstjänst ska få direkt åtkomst till personuppgifter som Försvarsmakten och Försvarets radioanstalt FRA hanterar. Detta ska tillåtas inom citationstecken om det behövs för samarbetet mot terrorism eller vid svenskt deltagande i annat internationellt underrättelse- och säkerhetssamarbete enligt förslaget. Ja, det kommer just nu alltså. Jaha, det var väl konstigt. Samtidigt som åtalet mot den här advokaten som garanterat kommer bära in på Julian Assange och Anna Ardin. Och Julian Assange kopplingar eller idéer och tyckan och tänka om FRA-lagen, de är också kända. Och vips så sitter det ihop på det hållet också. Titta,
Så Lacho. Ja, men så kommer en annan liten aspekt på det här. Ska man också, vad var det inte Mike Pompeo där som gjorde någonting? Sådär, något memorandum of understanding då kanske, va? Angående någon form av rent internet. Och vänta, men om nu Ericsson är under kontroll av Department of Justice, alltså justitiedepartementet, sedan november 19, är det så att de inte kan titta på allting redan nu då? För Sverige har ju varit med i det här ändå. Men det har ju bara, det har ju så att säga varit på ett annat sätt än vad man har redovisat. Man skulle kunna säga att för första gången skulle man kunna säga att det här arbetet mot terrorism eller vid svensk deltagande i annat internationellt underrättelse- och säkerhetssamarbete. Nu var det ju så där att de här 130-150 länderna som hade skrivit på det här Memorandum of Understanding som Mike Pompeo gick ut med. Det här var vid tiden när vi höll den här föreläsningen i Trosa. Vi tjatade som fan om det där då. Men det var lite tidigt. Men nu är det inte tidigt. Nu är det klockrent. Mm. Men det skulle vara, det är naturligtvis så att alla de här länderna som har Ericsson, de här 184 länderna eller vad det är, då, de är inte bland de här 130-150 som Pompeo reste runt till. Mm-hmm. Eller? Och i så fall är det väl så att då är det väl mycket amerikansk verksamhet i det här landet redan nu. Och har varit en väldigt lång stund. Inte bara sedan november 2019. Nej. Det är det inte. Man var tvungen att göra det öppet då, så att säga. För det växte sig, har växt sig så stort. Det är anledningen till det här. Och vad är det man ska motarbeta då? Ja, uppenbarligen är ju det så att Ericsson har ju befunnit sig på fel sida av staketet. Det är uppenbart med avseende på det amerikanska justitiedepartementet. Och eftersom det är det man ska motarbeta då, det är den typen av terrorism som har odlats då genom de här intressernas försorg. Mm. Och det kan man väl säga är en så, ja, diskret, ja, styrning av landet som det går att åstadkomma utan att den inte är diskret och så att säga. Det vänder där alltså. Mm. Faktiskt. Ja, det har varit säkert när det kommit på oss under lång tid. Det är helt säkert i det här fallet. Och att det här kommer samtidigt. Ja, det är vad det är. En FRA-lagsutvidgning helt enkelt just nu. Mm. Och sen bryter man loss. Eller bryter man, delar man på egentligen då. EU och NATO i det här. Och sen vad det blir kvar av det där, det återstår att se då. Det finns ju liksom inga aggressorer kvar i någon verklig mening. För eftersom det aldrig har funnits några och nu bara klargör man det. Så det kommer ju inte bli nödvändigt med den här typen av försvarssamarbete. Något sånt kallar det för då. Sprida västerländska värderingar och allt sånt där. Det kommer att vara lite omodernt. Jaha, och i Kalkutta, höll jag på att säga, Sundsvall, så är det naturligtvis dags att gnälla lite på Storstalin och få igång det där. Det är ju liksom en rätt så kall kärna där i Norrland. Och det får man väl se för vad det är. Det tar lite tid helt enkelt. Det går inte på 5 minuter, men det kommer att bli bra. Jävligt bra till och med. Faktiskt. Så är det bara. Och vi har Jim Jordan i USA, och det är ju väldigt speciellt alltså, om vaccinet skyddar, varför måste de vaccinerade skyddas mot de här andra?
Eller från de här andra. Ja, men så nu när Folkhälsomyndigheten går ut och säger så här att de som är ovaccinerade ska iaktta, eller ska göra bäst i att lyda de här råden. Ja, men och om nu vaccinet skyddar så är det ju inte någon risk för de som är vaccinerade. Vilka är det då risk för? Ja, hur är det här nu egentligen? Det går väldigt långsamt för människor att ta till sig det här i sådana här sammanhang. Och det här med militären då, och vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal tills dess att människor förstår den verkliga innebörden av kärnvapen till exempel. Och de här beloppen som så att säga finns redovisade då från SIPRI och alla möjliga sådana här, då... Hur mycket gör man av med då på militära utgifter då? Och vad syftar de här till? Vad gott har det gjort egentligen? Om vi då tar då efterkrigsperioden, eller vi kan ta hela 1900-talet istället. Och vad gott har de här militära utgifterna egentligen gjort? Vilket syfte har det funnits bakom att de har skapats de här kostnaderna? Sammanfaller det intresset på något vis med andra intressen i de här sammanhangen som kommer från samma organisatoriska sfärer? Har det varit så? Eller har det inte varit så? Hur är det där egentligen? Det är svårt nu att inte se verkligheten för vad den är. Men man kan envisas, som sagt, i de här sammanhangen. Sverige från... eller fraråder, ja, det, alltså uppmanar ovaccinerande att gå på teater och dansa på barer och nattklubbar och sådär då. Och det garvar man åt då i Norge, kan man säga. Och det gör de rätt i. Det gör de rätt i. Skam ta med fan över den svenska befolkning som inte reser sig ännu. Nu är det skam. Och det är bara att resa på sig nu. Höja blicken och tala från hjärtat. På riktigt. Prästen Lars Gårdfält tänker dock inte viga några heteropar på P4 i Skaraborg. Och det var ju väldigt opolitiskt. Och det är återigen det som politiska präster i finemang. Frågar man om vederbörande kanske om, kan det vara så att Gud är politisk också då, eller? Finns det olika gudar? Finns det flera gudar i så fall? Om någon är politisk, som det här verkar ju vara typiskt politisk, genus är ju en politisk historia. Det är en indelning på så vis, det är inte frågan om lika behandling. Ja, men en politiserad kyrka är ju fint också naturligtvis. Det måste vara bra. Det måste vara bra. Politiserad rättsväsende, politiserad militär, politiserad polis och så vidare. Opinionsbildningsgrejer. Och det finns väl, ja, det ligger väl i farans riktning då att Lars Gårdstedt i fråga då är en sån här teaterpräst, så kan vi kalla honom för, en opinionsbildningspräst i de här sammanhangen. Och det är väl, ja, det är vad det är, helt enkelt. Sådär. Jaha, och Moderaterna presenterar ett förslag som ska hindra att barn förs iväg då. Och det är då med omtanke om de här barnens väl och ve, då får man väl tänka. Så fyra nya förslag då lämnas. Det är rätt man på rätt plats givetvis. Det är nämligen den gamla, ja, ordförande för adoptionsverksamheten i landet då, Ulf Kristersson, som sitter och har författat det här brevet. Och rätt man på rätt plats såklart, och ja, det är en optik som är som den är. Adoptionscentrum där var, tappa bort några barn kanske, det här påtalas för Sverige utifrån andra länder. Tillsynsmyndigheterna här som Riksrevisionen och sådär har som av en händelse missat allt det här som vanligt. Finns snart inte en enda myndighet som är totalt belyst i sin fulla korruption. Det finns naturligtvis ännu mer, men det finns ingen myndighet som i vart fall inte har blivit nedkladdat av den här typen av skitsörja. Och det är klart att Kristersson ska stå och säga att han tänker främst på att rädda barnen när han tidigare har suttit och hållit på som han har gjort. Va? Och dessutom har han inte precis ett klanderfritt förflutet när det gäller lägenhetsaffärer till jag vet det fan vad. Alltså. Ja, det är
som det är. Det är en tydlig optik och det är meningen helt enkelt. Byggföretagen kör över lagrådet, värt prick i KU, säger då den för detta politikern här i Omni. Och det är naturligtvis stacklat så det räcker. Och vad blir värdet då när hon säger så där som för detta politiker? Vad blir värdet på den här pricken i KU? Det svåraste straff man kan drabbas av i de sammanhangen. Vad blir värdet på KU för någonting? Det är alltså den tillsynsinstans då som ska bevaka de konstitutionella grunderna då. Ja, men påföljdsfritt alltså. Ja, så, ja. Ja, men så kan man ju, att de måste ju nästan ha skrattat när de införde det där liksom. Nej, men oj. Men det säger ju lite grann om hur överhetsskygg svensken är. Ur det perspektivet är det ju ändå värt att notera. Alltså man kan ha en påföljdsfri institution. Alltså den kan inte göra någonting överhuvudtaget alltså. Den kan bara konstatera att, och sen är det inget mer med det. Nej. Men då, det finns ju inget annat land som har något sånt på det viset. Och varför är det inte så då? Jag menar, det säger lite om, det är liksom ingen stor risk att det blir revolt där och såna här grejer. Den bedömningen gör man inte. Det är inte en chans. Och det kan man ju tänka på. Nu är det lite dags här att visa lite andlig resning och moralisk spänst här då. Eller själslig resning och moralisk spänst ska man säga snarare. Jaha, och inom en vecka då, eller nästa vecka i alla fall, så ska den här revisionen av valet i Arizona släppas då, sägs det. Och det vet vi inte heller om det blir så. Men vi kan i alla fall ta som integrat några hyfsat seriösa människor framför att det blir så. Då kan vi väl anse att så, det kan mycket väl bli så. Och sätter man det i kombination med det här åtalet då i USA, ja, då kommer vi kunna konstatera att det här blir inte lite mycket här, för det där leder ju vidare till massa andra saker helt säkert. Och dessutom börjar det här koka upp med Estonia samtidigt då. Och vi har skrivit upp ur hålen i Estonia så här. Kommer ljus från verkligheten och sådär. Ja, det kan ju bli lite spännande det här. Helt jävla säkert alltså. Jaha. Och bred kritik mot Ryssland inför val som en marionettteater i DI. Och ja, vad ska vi säga? Vad sägs om att internationell övervakning då, eller valövervakning då, faktiskt visar det här då och påvisar det i så fall? Det är väl, jag antar att det, om man tittar på valet i USA så där kommer det här komma nerifrån, så det kommer ju vara befolkningen som har bevisat att det är på den ena eller andra vägen. Men det är inte Ryssland att göra så, nej. Nej. Men det är fusk, det vet man. Helt säkert. Ja. Ja. Eller vad håller man på med? Vet man inte att det är fusk säkert? Alltså? Är det någonting annat man håller på med? Måste det kanske gå till på det här viset för att människor ska se att det här verkar ju jättekonstigt. Det här är ju inte alls likadant som när det gällde USA-valet och så vidare. Då var ju alla som sa att valet var fuskigt och såna här grejer. Det var ju foliehattar och dumstrutar. Men nu säger man att Putin har fuskat. Ja. Det är kanske så det måste gå. Det måste till en väldigt, väldigt, väldigt tydlig pedagogik för att det här ska på det resultatet ska. Som sagt, prins Philips testamente hålls hemligt i blyga 90 år och ja, anledningen är ju då att man vill säkra att prins Philip får behålla värdigheten enligt Reuters då, och nivån av uppmärksamhet som testamente skulle ådra sig skulle vara mycket omfattande och helt gå emot målet om att bibehålla kunglighetens värdighet. Alltså, det alltså står rakt ut här nu att det som står i det här
dokumentet alltså skulle helt gå emot målet om att bibehålla kunglighetens värdighet. Och då kan man väl säga, är inte då den informationen i så fall ganska viktig? Därför att då ska ju allmänheten vill ju naturligtvis, eller kan med fördel ha en bättre bild av verkligheten. Alltså, så är det ju oftast. För att fatta sina beslut på. Och om det här är någonting som gör att allmänhetens syn på kungligheten blir sån att värdigheten hos kungligheten försvinner. Värdet, alltså värdigheten. Mm-hmm. Det var väl speciellt, va? Ja, och att brittiska kungligheters testamenten hålls hemliga är samtidigt inget nytt. Ja, snarare har varit praxis i många år. Vad säger det i så fall då? Har det möjligen berott på att de här kanske inte har varit så jävla mycket kungar? Någon gång ens? Skulle kunna vara så också. Det är någon annan som har hållit i taktpinnen. Låt se, var inte det någon sån här tid i början på 1900-talet, så där typ 1917, där det hände en del andra grejer, var görningen lite här. Vad hette inte Windsor, hette inte de någon annat då på den tiden? Var inte det samma förresten, det namnet som, ja men, den här lilla killen med mustaschen var rätt så mycket i svängen där och var på något bröllop och sådana här grejer. Ja, men Sibylla kanske och lite sånt där, va? Jaha. Kan det vara så jävligt alltså? Att 1900-talets kungligheter har, ja, för svensk vidkommande naturligtvis sedan 1809 där. Mm, men det har ju ni tjatat så mycket om så. Ja, hur är det här egentligen? Kommer det vara dolt det här länge till? Inte helt säkert, va? Inte helt säkert. Nej. Ja, ja. I USA har man mer problem. Det är försvann 350 000 val i det här valsedlar i det här kaliforniska valet då, och man skyller på den mänskliga faktorn för den här lilla blygsamma fadäsen. Jaha, men det kanske inte blir något av det heller. Och om det kommer in i bilden här, ja, då blir det bli tjurigt här helt enkelt. Som sagt, ni är fantastiska på att skriva bra kommentarer nu. Det måste man ju bara säga. Det är kanon. Ett riktigt, ja, utbildningskluster numera är ni. Jaha, och USA kommer öka sin militära närvaro i Australien medan Kina kallar det för jävligt ansvarslöst. Jaha. Och kan det här möjligen vara planerat? Eller kan det vara liksom flera tankar bakom det här? Man vet ju inte. Och vi har tagit oss samma ingress på några stycken här. Och, därför att det här kommer faktiskt samtidigt som man i amerikanska medier nu, till exempel på X22, tar upp det här med ackumulerade räntekostnaden. Och det är, har de inte varit så pigga på det här med räntan. Liksom. Att hon säger att en dollar man lånat så måste man ju betala 10 cent till. Måste man låna en ny dollar och sen håller det på sig där, så blir det en ackumulerad räntekostnad. En tillväxt på det hela tiden eftersom det blir fler, mer och mer ränta i rörelse. Mm. Och tänk att det kommer nu. Det är konstigt. Mm. När den ackumulerade räntekostnaden i valutafinansiella systemet kommer upp alltså på stora amerikanska kanaler tillsammans med att Donald Trump har koordinerat allt som sker nu med minst Kinas Xi Jinping och Rysslands Vladimir Putin, vilket det nämns alltså i breda amerikanska alternativmedier nu. Och virusbluffen är ju som sagt, ja, om vaccinet funkar så vad är det de ska skyddas mot liksom? Mm, sådär. Kim Jong-un, han spelar med i det här som så många andra. Och det här med att han ska skjuta då missiler hit och dit liksom. Mm. Visst, det är som det. Och Millis utspel, ja, gör, det är ett anslag för militärt agerande då kan man säga. Så det, nu om han är Joint Chief of Staff där då, så
Ja, så där får man ju inte göra. Alltså det måste innebära att då blir de här två sidorna det handlar om inom militären. Då måste ju den rättfärdigande sidan måste ju så att säga ta tag i det här. Så där får man inte hålla på. Det där är helt utanför vad som är möjligt. Det är liksom ja, en insubordination som är ja, bibliskt stor alltså. Durham åtalar alltså den här advokaten från Perkins Coie och ja, det pekar ut Clintons e-mailhantering rakt av Spygate och Seth Rich då. Ja, och svaret på frågan och Sveriges roll blir vad den blir då i det här och vad beror det här på då? Det kommer ju också med viss naturlighet. Militär eller mediamilitär, polis eller mediapolis, jurist eller mediajurist. Det är absolut så att det här varit säkert innan det kommer på. Så det är långt, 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 långt tidigare än vad alla tror. Så. Och ja, det kommer ett gäng läkare som får knalla samma väg helt enkelt till det här. Och läkemedelsindustrin är självklart, men ja, och så vidare. Jaha. Och ja. Samhället kan inte bli taget i gisslan av ovaccinerade, säger den finska hälsoministern då, eller vad man kallar honom för. Och egentligen så det han säger, det är ju det att det är ett förtjusande sätt att uttrycka att läkemedelsindustrin faktiskt kan hålla hela samhället som gisslan eftersom det här är ett bedrägeri. Uppenbart. Och de här så att säga motsägelserna blir bara mer uppenbara. Och det ska man tänka på nu. Alltså det här handlar om optiken. Det här handlar om att skapa ett opinionsbildningsklimat som är mottagligt för den information som komma skall. Därför tar det här tid. Och ibland är det ju som så att då måste man ju ta någonting som ligger väldigt långt. Man har ett perspektiv här man siktar på. Men man måste kanske ta någonting långt ifrån det. Och utveckla sekvensen och förståelsen, bilderna, optiken. Ur det perspektivet. För att sen kunna knyta ihop det här. Till nästa del. Du måste kanske någonting man kan hänga upp utvecklingen på. Ur ett annat perspektiv. Och där är vi nu liksom. Det här åtalet med den advokaten. Ja men det handlar ända på Thomas Bodström och hans motvilja. Mot att sitta i ett ja, Guantanamo på Gotland. Så skulle man kunna säga. Ja, hur det blir med den saken, det vet vi inte något om. I alla fall inte säkert. Men det förefaller ju inte vara helt omöjligt, för det är inte skitlångt mellan Ann Ardin och Julian Assange. Och avståndet mellan Assange och Seth Rich, det är noll. Och avståndet mellan Seth Rich och DNC, det är noll. Avståndet mellan DNC och Perkins Coie, det är också noll. Avståndet mellan Perkins Coie och stilutredningen, den är också noll. Så det liksom går ihop sig, fast det här var ju inte samma perspektiv för alla människor. Tidigare gick inte att knyta ihop de här delarna. Men nu är det ju jättelätt att se att det är så. Och sen är det bara att hålla på det här viset och lägga pussel, korstabulera så här. Och återigen, var försiktig med alla de här jävla yvigheterna som kommer seglande liksom. Och sen är det ju just det där, har man inte koll på det här med till exempel det valutafinansiella systemet och som är själva grunden till varför måste politiken spelas ut som den gör då. Det handlar ju om ekonomin då i den delen. Och kontrollen över betalningsmedel och betalningsinfrastruktur. Och hur det sitter ihop med telekominfrastruktur, så kan man bygga samma system eller systembyggnad för analys då. Ja, från ett annat håll eller ur ett annat perspektiv. Det är bara samma hela tiden. Och det börjar ju ni bli jättebra på faktiskt. Jaha, vi har den här Durham-historien alltså. Och man får väl nästan säga så här att om man tror att det där är obetydligt och att det inte kommer landa på Thomas Boströms skrivbord i någon omfattning, ja, då är man jävligt naiv alltså. Och det vet Thomas Boström. Och att han går ut och säger vad han gör nu i de här tiderna. När det enligt uppgift då förekommer en massa då flygplan. VTOL-varianten Osprey som rör sig
idag till exempel, i morse. Mm. Och det ska man lägga till i det här också, det här gröna baskerförbandet som har varit här och övat i något sammanhang, och nu är det ju då förmodligen marinkåren, de brukar oftast vara här då. Här och övar, och de har ju övat sådana här förflyttningar av personer. Vad kan det vara för några personer som ska flyttas? Ja, det är antingen viktiga statsöverhuvuden som ska skyddas då. Eller också är det någon som ska flyttas som man ska vakta. Det kan man ju säga i alla fall. Och om man säger så här att Stockholmsbyråkratin kallades av polackerna för den svenska syndafloden, och den började i mitten på 1600-talet. Då måste det ju finnas några stycken sådana här Stockholmsbyråkrater som är mogna för att låsas in. Men det ska jag säga också, jag var inne på det här med de här juristerna som inte är några sådana här geopolitiska genier direkt. De har ju varit jurister och har gjort det för pengarna helt enkelt. Så de har inte intresserat sig så mycket för något annat här i världen. Men det finns ju ett antal jurister också. Det gör ju det. Så. Med lite, ska inte säga handpåläggning så. Alltså, men som i alla fall vet vad som är rätt och fel på riktigt. Det finns alldeles säkert ett antal stycken sådana. Och några av dem kan ju faktiskt ha blivit uppsökta. För att det här ska, så att säga. Det duger ju inte bara att sitta och glo i hemlig avlyssning. Eller att jag måste kunna effektuera något också. Så är det också. I det här. Och ja, så är det ju alla länder som har haft den djupa staten. Även om Sverige då som har haft bara den djupa staten, så finns det ju fortfarande i alla fall folk. Det finns ju liksom ljuspunkter i det här, även om inte det inte den stora delen eller så. Och det finns sådana militärer också. Helt säkert är det så. Och det är mycket. Om man tittar på de mönstren så är det ju väldigt märkligt, kan man säga så här, hur saker och ting tycks ha gått en viss given väg i det här. Och den givna vägen känns som att den behöver inte ligga så långt planeringsmässigt ifrån vad till exempel då den förra amerikanska presidenten och hans polare ägnar sig åt. Så är det också. Och ja, vad ska man säga? Det gynnar inte den svenska globalistfamiljen så där in i helvete. Så kan vi säga också. Så har vi inte sagt för mycket i den delen heller. De gillar ju inte när man säger sådär för mycket saker liksom. I ljuset av att bluffen är synad och att man gör jämförelsen med Israel då, och varför pratar man inte om Sverige längre då i de här covid-19-sammanhangen? Ja, det är ju så att den här bluffen är ju synad, när man måste sitta och ställa frågan öppet till auditorium och till världspressen då. Men om de nu, om det här vaccinet fungerar, vad är det man ska skydda de vaccinerade mot då? Varför ska inte... De är ju vaccinerade ändå. Och de som inte är vaccinerade får inte gå dit då. Därför. Ja. Men det, som sagt, det måste göras väldigt tydligt, de här grejerna. Det går inte annars. Det är rätt många som har näsan åt ett tokigt håll då. Det börjar brinna i de här havskablarna för starkström då, och det mellan då Frankrike och England då, och det där är ju lite intressant. Det här sker alltså samtidigt som det blir lite stökigt för franska ubåtstillverkare att sälja atomubåtar till Australien, och det finns ju ett visst stök i andra änden på den ekvationen också när det gäller Australien och det här med att man har reaktordrivna ubåtar. Det förutsätter ju att man har lite kärnkraft i det där landet, så det är ju inte sällan man kör de här ubåtarna på restmaterialet från de vanliga kärnkraftverken till exempel. Och det där har funnits en bra stund, men det har liksom inte använts. Så skälet till att inte någon har försökt torgföra det här och så vidare, det är att hela den verksamheten är kontrollerat av en viss given part, och det är den där vanliga parten oftast då som har det här lilla
firman på Bränslegatan i Västerås då, som fick själva leveransfördelen efter Tjernobyl då. Sådär. Och det var ju trots allt svenskar som gjorde den här produktionen om Tjernobyl också då. Sådär. Och, eller som Robert O'Brien sa, de hade tänkt att göra en sån här serie om det här Wuhan-labbet. Precis som de gjorde med Tjernobyl. Ja, men det är ingen som har tänkt, det är ingen som har planerat. Det är ingen som känner varandra heller. Det är det som är lite mumsigt i den här tillställningen, i den här anrättningen. Jaha, och vi har delat den här med Durham flera gånger, därför att det, hur det än går nu så är det åtalet väckt och nu är det liksom inte mycket att be för. Nu kommer det knackas in öppna dörrar, höll jag på att säga. Men det är som det är och det kommer att leda in dit det ska. Helt jävla säkert. Och på tal om vår bild då och den här fjärde figuren på den bilden då med den här Ericsson Globe-cephalofoden som skrumpnar ihop ljuset från verkligheten då, ja, det är dags för Erdogan att ta tag i det här. Vi har sagt att han ska bli någon form av förgrundsfigur och sen är vi rätt så säkra på att den religiösa delen kommer att hamna i knät på Ramzan Kadyrov, som är då inte så där överdrivet religiös men rätt pigg på att ta terrorister och sådana i örat då, va? Och ja, anses ju därför av S då vara lite, ja, lättstungen helt enkelt. Han blir arg fort sådär. Ja, men lite kul så där faktiskt. Ja, det verkar bli så också. Men som sagt, Recep Tayyip Erdogan har en jävla roll att fylla nu i de här sammanhangen. Och han är ju den som i då politiska sammanhang utåt sett kan förefalla dra den största vinstlotten på den afghanska krisen nu. Mm. Och han vet precis vad som gällde då för sönderfallet av det ottomanska riket och freden i Lausanne. Det är bara så. Han känner till Sykes-Picot. Han vet vem som låg bakom det armeniska folkmordet. Det är så. Och ja, det kokar ihop precis som vi har sagt att det kommer komma ihop. Så där, det sitter ihop, där sitter ihop helt enkelt. Axfoods förvärv och partnerskap får grönt av Konkurrensverket, vilket kan tyckas vara lite märkligt alltså. Men vänta lite här nu. Mm. Det kanske är så att sådana, så att säga, angelägenheter som livsmedelsförsörjning och såna här grejer är någonting som MSB skulle titta på kanske, nej. Eller jo. Ja. Och de har mycket att invända mot ICA, eller? Nej, det har de inte. De är ungefär som Ekobrottsmyndigheten som aldrig tar några stora ekobrottslingar då. Kan man ju också säga. I den meningen. Och kanske är det så här att de här privata intressena ska kanske inte ha så stort inflytande på hela landet. Det kan ju vara så. Det skulle kunna vara så i alla fall. Mm. Och det skulle kunna vara så att någon har tänkt till här nu med Axfood. Och vem vet? Axfood kanske har sålt företagsobligationer. Kanske preferensaktier. Och ja, jag siktar naturligtvis på det här med kablarna. Inte kraftförsörjningskablar. Nej, det hände något med Telias kablar. De såldes till pensionsfonderna. Mm-hmm. Ja, de var befolkningens alltså då. Ja. Mm-hmm. Det kan man väl säga är lite sådär det allmänna nästan. Faktiskt. Och sen ska de här jävla pensionsfonderna få lära sig att veta hut. Ordentligt. Och de här gamla juristerna på fjärde AP-fonden och de där.
Tänka sig hur det kan bli här i världen. Ja, ja. General Motors, en gammal filial till då, ja, det finns på den här marketingkartan, vill jag påminna om igen då. Hur som helst, de varnar ägarna till bilarna, parkera inte nära andra bilar. Det blir naturligtvis en väldigt fin reklam, de ska ha 15 meter till nästa bil då när man parkerar. Det blir jättebra, eller nej? Det kanske inte blir så bra, nej. Och elbilshistorien kommer ju naturligtvis att ta den väg det ska, det här med batterier och Norrland och lalala liksom. Jaha, det finns en plats i helvetet för coronans profitörer. Och det kan man ju tycka när Oisin Cantwell skriver något sånt där. Då måste man, och i den här artikeln och uttalar sig då Lena Hallengren, och hon tycker att det är för jävligt. Och alltså, ja. Men vadå? Vänta. Det är vanlig vinstmaximering. Vad är problemet liksom? Det är bara att ta och lagföra dem för de brottslighet de har begått och ja, vad det är. Men i övrigt finns det ju ingenting att säga. Det är klart att de försöker vinstmaximera. Och vad är problemet? Det är ju bra annars. Eller? Ja, sådär. Och det blir ju naturligtvis rätt dramatiska övertoner. Det finns plats i helvete för coronans profitörer. Ja, men är det någon som på allvar tror att något företag gör någonting med, utan det främsta syftet att göra vinst på det? Vad är det för jävla dumheter? Så är det ju inte. Det fattar alla. Punkt. Jävla slut. Och talibanerna har lite trevligt då. De hittar en helikopter och så håller den på och glappar med munnen som vore det en svensk politiker. Och det är lite skrattretande så att säga. Och ja, som sagt, den här Michael Sussman då som ljög om hur mycket han hade kopplingar då till olika saker gällande DNC till exempel. Det där är rätt så dramatiskt kan man säga. Har man inte hajat att det där blir någonting väldigt som går att koppla ihop till. Vi kommer till vapenhandeln i Mellanöstern, vi kommer till Benghazi och så vidare och så vidare. Och vi kommer komma fram till Sidney Blumenthal också och vapenhandel och såna grejer. Det är hur mycket som helst som finns den vägen. Och det går ju och det kommer gå ihop då med Rosatom och det här med försäljningen av ja, uranet då från USA. Och det är liksom samma gäng igen i bakgrunden. Det är samma, alltid samma. Och svårigheten att hitta kopplingar till Westinghouse och ABB så där, den är inte exakt jätte oöverstiglig. Nej. Och Frankrike stänger då ner då den här galan man skulle ha efter den här förrädiska ubåtsdealen då. Man köper inga sådana här franska ubåtar då längre, utan det blir då amerikanska ubåtar då, säger man. Men det är ju inte bara det, utan det är ju liksom en strategisk planering i andra ändan på det här också. Naturligtvis. Och det gäller ju att komma fram. Då kommer man ju fram till då att det är ju jävligt konstigt. Man kan inte ha de här strategiska produkterna. De kan ju dessutom bryta uranet själv. Men då är det ju klart att då har ju någon varit där och nallat till sig koncessionerna. Och låter bli att bryta. Och då kan ju inte landet göra så mycket åt det där. Mm. Men om de tog och bröt sitt eget uran, hade egna kärnkraftverk och använde bränslet och det förbrukade restbränslet då i ubåtarna, då skulle de klara sig utmärkt själva. Då skulle inte de behöva några andra. Men det handlar ju för de här andra då, de här globalisterna, det handlar ju om att se till att de inte kommer i den situationen ens. Så att de kan göra det valet. Det är ju liksom vad globalister prysslar med. De utpressar hela länder hela tiden. Det är globalismen i ett nötskal. Och det är för sin egen vinstmaximerings skull. Det är inte för Gud, det är inte för religion, det är inte för lalalala liksom. Och allt det här vanliga rymdölde skiten. Det är plain and simple girighet. Det är bara så. Och då är det bra med hållhakar och grejer.
Och som sagt, efter 29 september behöver inte fullvaccinerade personer hålla avstånd till andra. När restriktionerna lyft bör de som är ovaccinerade inte gå på stora evenemang, barer eller konserter, meddelar socialminister Lena Hallengren under en pressträff. Och som sagt, de här fullvaccinerade måste skyddas på något vis, alltså av någon anledning som förefaller mer eller mindre uppenbart korkad. Ja, det är jättebra med det här alltså, fattar man inte det här nu, då vet inte jag faktiskt hur man ska göra liksom. Alltså så lite måste någon, nästan alla kunna tänka liksom. Inbillar man sig ju, men visst, visst, som sagt. Ja, ja, franska ilskan mot nya pakten, den är ju som den är, va. Och ja, både Kina och Frankrike blir ju jättearga och säger att det är en kniv i ryggen då. Och det här sker alltså samtidigt som det här med FRA vill utöka den här lagstiftningen då här i Sverige. Mm. Det är ju lite den här säkerhetspakten, alltså. Det är en underrättelsetjänstpakt alltså. Mm. Då kommer man på från svenska regeringens håll att nu måste vi göra det där. Mm. Och då kan man ju säga så här. Ja. Det kommer vara någon annan som tittar här inne. Så är det ju. Det är så det är upplagt. Mm. Kul, va? Ja, men det blir bra ju. Och för att koppla på, vi har ju haft lite noja med det här med trafik ljusen då, eller vad säger jag, trafikkamerorna, och det är lite roligt så här. Då kör man en skröna i Australien då, just det där liksom Australien som vi just snackade om också, det är samma Australien alltså, ja, inget annat. Och då, en skröna då är så här att man kan vinna pengar i ett hastighetslotteri, alltså då man, den som har då alltid kört lagligt kan vinna det här. Och det här är ju en sån här liten tankelek då i Aftonbladet då. Och det är lite wakey-wakey som vi skriver då faktiskt. Och hur vet man vem som har kört lagligt då? Men de filmar inte hela tiden. Det gör de inte. Nej. De vet ändå alltså. Att man har ju åkt. Men de har inte filmat det. Mm. Det är väl kanske på den nivån det måste till liksom. Om det är så, det är lite tråkigt, men det kan mycket väl vara så att det måste ner på den otrevligt låga nivån. Men visst, visst, så. Ja. Och Nancy, hon, ja, äter ju glass och sådär, och jag vet inte. Hon tycker att Donald Trump, han har ingenting och ingen chans whatsoever. Och det måste väl vara så kanske, att man måste ju så att säga samtidigt och upprätthålla lite hopp för de som är helt tappade då i det här. Det är ju bra kanske. Men ja, som sagt, det skulle ju vara lite trevligt om vi fick en lite sådär resningar här, men det kommer vi inte få. Det är hårt arbete som gäller, det är upplysning till vidare ledning, upplysning som gäller, det är ingen snack. Det ligger på oss helt enkelt. Ja, och Sverige vill börja exportera coronavaccin till Afrika, och det är väl klart, det är ju trevligt då. Och ja, om man ska gräva sig djupare ner i en grop som man vill komma upp ur, kanske man inte ska hålla på det viset, men det är man tydligen tvungen att göra ändå då. Ja. Och det är väl inte så att man har från läkemedelsbolagens sida använt Afrika som någon jävla labbstation på den afrikanska befolkningen. Så kan det väl inte vara. Nej. Nej, precis. Det kan inte vara så. Jaha. Och det måste bli lite sådär uppmuntran till talibanerna, höll jag på att säga, men den afghanska regeringen då, eller afghanska myndigheterna, att uppfylla sina åtaganden och vara lite seriösa. Och man får väl nästan säga så här, att det är nog inte bara ja, Sverige som kommer ha en förmyndarförvaltning i en eller annan omfattning. Det kan man vara helt säker på faktiskt. För det här med korruptionen, den är ju väldigt sällan av den sorten och naturen att den talar om att nu har vi etablerat här, nu håller vi på att expandera. Faktiskt.
Och har man schabblat för mycket med det, ja, så att säga, befolkningsmässiga ansvaret som Sverige har gjort till exempel, då kan man kanske inte påräkna så mycket att vi har så mycket att säga till om framgent i den meningen, med mindre än att vi har visat att vi faktiskt fattar vad det är för någonting som har försiggått här och vad vi har underlåtit att göra. Så. Det får man nog utgå ifrån, tror jag. Och blir det bättre än så, ja men vad fint då. Då är det bra i så fall. Jaha, och Facebook börjar använda beprövad teknik mot troll då. Och jag vet inte vad vi ska säga. Det här är ju vad det är med Facebook och YouTube och de här. Några ska bort. Dock inte Facebook och YouTube sannolikt, utan andra, några andra plattformar kommer nog få gå. Och ja, det är väl som det är nu med den saken faktiskt. Och som sagt, vem tjänade mest på det här myten om det kalla kriget då? Ja, och det här med kärnkraftdrivet då, ubåtarna och ja, mer modern teknologi alltså, utan att ha kärnkraftsindustri i botten. Och ja, lite fräckt kanske då, kan man tycka egentligen. Sådär, det är, ja, dags för förändring. Dags för optiken att göra klart att det är så. Och som sagt, Pentagon, de betalade underleverantörer alltså blyga 4,4 biljoner sen 9/11. Det var ju lite pengar och det är kickbacks och det är realekonomisk likviditetsförsörjning i botten på det här som gäller för att det valutafinansiella systemet är skuldmättat. Ni kan ju det här nu faktiskt. Helt säkert. Pontus Lindvall, för detta Cherry. Jag har träffat honom massor med gånger och suttit i massa möten. Det var Cherry spelbolag, alltså kasinobolag. Och han tyckte det var bra att starta då Betsson då, och sen drog han till Malta, och där kan man väl, resten kan man väl räkna ut själv ungefär. Nu får han gå, och man kan väl säga så här att risken att Betsson har tvättat lite stålar i de här sammanhangen, den kan vi nog se som den är, helt enkelt. Det blir vad det blir av det där. Men det var inte så särskilt oväntat, kan jag väl tillägga då, i det här sammanhanget. Och nu är Indonesien djupt oroade för den här upprustningshistorien, och det verkar ju rent av lite onödigt vara det kanske, men folk kanske måste förstå då att vi måste rösta upp till folk förstår att det behöver vi inte alls, för det finns ingenting att rösta upp emot. Det är ju helt meningslöst liksom. Det kommer inte bli invasion när någon kommer ta några andra länder. Man får fan vara helt tappad om man tror det. Alltså det, ja. Det är bara som det är, helt enkelt. Jaha. Arbetsklimathotet på Dagens Nyheter, det är ju en sån grej som man kunde tänka sig att det hade nog gått hem i Svenska Dagbladet för 10-20 år sedan, men nu fattar ju alla att det är ju samma jävla gäng här. Men nu är det ändå så att Svenska Dagbladet då, och vad heter hon, Popova va, Susanna Popova skriver den där, tror jag, och det handlar om Peter Wolodarski och Klimat som är där på DN. Och egentligen så är det så här att det här tidningskriget började på 30-talet alltså. Och sen har det ju varit som det har varit i en eller annan omfattning i vart fall. Och ja, allt mer för jävligt helt enkelt. Det har aldrig varit bra under modern tid. Och det ser ut som att DN är på väg dit den hör hemma. Faktiskt. Det kommer nog inte finnas kvar annars. Och då kommer det inte heller att finnas kvar dessutom. Med det, kära vänner, så tror jag att den här fredagen har sagt sitt från det här hållet i alla fall. Och jag ber återigen att få tacka er för allt ni gör i de här sammanhangen. Och tack för att gå på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Tack för att ni följer Telegramtjänsten, och naturligtvis att ni följer kanalen då hela tiden. Och det, vem vet, det kanske snyggar till sig lite med algoritmerna på YouTube inom kort.
Det ser ut att ligga i järtecknen helt enkelt. Ja, om vi tittar i T-bladen liksom, så ser vi någonting om vad som ska bli. Vi håller inte på att kolla analysmässigt i omvärlden, utan såg det T-blad nu. Så, ja, med det, kära vänner, så tackar vi för den här fredagen och så hörs vi senast på måndag. Och så vill jag önska er en riktigt, riktigt trevlig helg. Hej.